UPF 3035 LR48 Gonillo, LR4130. Lore Kohunen, X minus Wharton är lika med 22. Så vi skriver det här. X minus Wharton lika med 22. Vilket tal ska du addera till båda leden för att få X fritt? Då adderar vi med Wharton. Därför om vi adderar det med Wharton så får vi bara X kvar. B. Vilken lösning har ekvation så har vi X är lika med 22, 4. 22 minus 18 är 4. Okay. Nej, det ska vara addera, inte subtrahera. Oj, tänkte väl att någonting är fel. Det måste vara 40. 30 plus 10 är 40. Ja, det blir så.